Böblin, vana vi står här framför denna tavlan och gör intervjuer med dig när du har fått segra. Nu var det sjätte gången i rad du står här och segrar i en match. Och av de här sex segrarna så kändes det som idag var det den gången det var absolut minst snack om saken. Ja, det tycker jag. Jag tycker att vi har två bra perioder i förra matchen mot Luleå. Vi har en sämre tredje period. Då tycker jag vi växer in och blir väldigt, väldigt bra över hela matchen. Vi får också mål som ger oss energi. Vi har ett mål i boxplay idag som är underbart. Det var vårt första, det ger oss energi. Så att jag tycker att vi spelar en hockey idag som gör att vi kan känna oss trygg med på det sättet vi hanterar en match. Vi har en bra defensiv, vi har också en offensiv där vi skapar mycket målchanser och sätter motståndaren under tryck, under press. Så att, jag sett i matchen så tycker jag vi kan känna en trygghet i våra spel. Men det är färskvara, det är varenda kväll. Vi måste dit och göra den insatsen. Första målet var ju svinviktigt idag, helt uppenbart också. Men det kändes som att när det stod Bölje ändå med 0-0 där så pass länge, det var inga jättevassa chanser åt något håll, så kändes det första enormt viktigt. Ja, jag tycker det. Jag tycker att den känslan som var i första perioden, när det blir så mycket spel i mellanmålen eller egentligen mellan tekningspunkterna i offensiv och defensiv zon, tycker jag det var. Det var ett lag som otroligt desperata, ett lag som inte riktigt vet vart det kan ta vägen idag. Men jag tycker vårt fokus avgjorde idag. Jag tycker vi har ett väldigt, väldigt bra fokus på det vi ska göra. Och alla chippar in på ett fantastiskt sätt. Jag skulle komma till någon som verkligen chippar in. Det är ju Bryggman och Olofsson och Forsberg. Bryggman var ju svinbra redan i första perioden. Så det var ju liksom på sin plats att han fick hänga den där 4-0-pucken. Han ska ju inte bara hyllas för att han gör det målet. Men vilket jäkla slit han och den kedjan står för. Ja, nej, men de sätter ju tonen idag redan i första bytet. Igen. Så att de drar ju ramarna för hur vi ska agera i vårt lag, och de gör det på isen och utanför isen, så att det är underbart att ha dem. Patrik Hersley och Oliver Lauritsen är där i egen zon. Lauritsen gör ju en helt fantastisk brytning. Jag vet inte om det står 1-0 eller 2-0 i matchen. Jag tror det står 1-0 när Frölunda kommer en 2-0 som man slänger sig och når först med klubban och egentligen kanske räddar ett mål där, det vet man ju inte, men bra brytning. Ja, fantastiskt bra brytning. Sen kan han ta dem i nacken, de som har bytt och lämnat isen får han ta i nacken efteråt. Men brytningen är ju fenomenal. Han och Ogge samarbetar bra där. Oskar också, första nollan, jag vet inte, på väldigt länge i alla fall för hans del. Det kändes ju som att, ja, i alla fall i början av tredje, att det kommer inte bli några mål här. Nej, Ogge ser ju sådär, han har gjort det länge. Han ser ju ut som att... Jag förstår att man som motståndare tycker att det är jobbigt, för han ser inte ut som att han ens är nära att släppa in ett mål, utan det ska ske någon studs eller på något sätt att han är skymd, men ser han pucken släpper han aldrig in den. Ett boxplay, ni släpper ingenting. Frölunda kommer säkert hävda att de var väldigt bleka i powerplay, tycker jag också förvisso, men det är ju en motståndare också, det är ett boxplay, vad säger de om det? Ja, bättre och bättre tycker jag, och idag är det naturligt. Vi har ju hållit nollan i två av tre matcher nu på slutet som inte släppt in något i. Jag tycker att det känns tryggt. Vi är på god väg där, lite sent kanske, men det är viktigt här i slutet att vi har ett bra boxplay. Jag tycker idag så dödar vi deras PP fullständigt, redan högt upp i banan. Veleno hade inte gjort mål på jättelänge, Örebro här i början av januari. Det kändes som att det lättade rätt ordentligt för hans del också när han fick hänga den. Ja, jag tycker det. Jag tycker att han har gjort det jobbet nerifrån de två sista matcherna som krävs för att man ska göra mål. Så att man inte bygger sitt målskytte på tur, utan jag tycker att han har varit bättre i två matcher. Och därför får han också göra det idag. Jag vet vad du kommer att svara på det här, men jag säger att ni har säkrat ert SHL-kontrakt nu. Vad säger du då? Nej, ingenting till det, utan vi har en otroligt lång resa kvar i massa antal matcher. För oss är det otroligt viktigt att vi fortsätter med samma mindset i skallen där vi är nu, för då är vi ett väldigt, väldigt bra hockeylag. Ni har ju trots allt spelat en slutspelshockey i en 6-7 match här nu, så att om ni tar den där tiondeplatsen så är ni ju redo för att gå in i slutspel i alla fall. Exakt, vi sa det. Ska man gå hela vägen i 7 matcher i rad så ska man ju spela runt över 20 matcher. Vi ställer in oss på det, och det är slutspelet började för ett tag sedan för oss, så vi är inne i det i en bra fas just nu.